Muta Kim alltså. Kim, du är fan inte lugn. Kim, du går mitt. Du håller mitt. Kör på är det som går bra. Ja. Kristen nu då. Är de böj eller? Nej. Är de här? Nej. Ja, det var för du är fan close. Nice. Rätt bra. Det är bara att backa om du behöver hjälp. Alltså alla behöver inte backa. Bomb kan fortfarande gå A. Okej, jag går. Ingen här. Då går jag tillbaka då. Ja, jag sa ju det. LOL, get wrecked. Alltså, ni kan inte alla kan inte bara springa hit när vi ser att alla kommer med. Det är då jag för. Spottar vi hela mig själv. Så. Han är typ till vänster i sajten. Han är bakom där. Det är lugnt, knivan. Knivan då? Okej! Två kills och en kniv fick jag. Men det är bra Robin, det är bra! Jag tänkte ta han, jag höll på att skjuta på han. Jag missade. Jag missade kniven för början, men jag trodde att ni skulle döda. För jag fick lite panik där. You're just a small scout, I know. Alltså Kim, jag hade inte kunnat droppa off, det sket jag in. Vi måste se bomben innan ni kan backa. Va? Ja, jag gick in här och kände mig. Jag sprang hela vägen bara. Var inte där. Jag smakar Robin, Okej, gör det. De kommer. Eller du? Nej, inte jag. De är framme. Stanna av, jag tänkte. Nej, gå. De klonkar sönder mig. De är där, två stycken. Sista bil. Nice. Gick det fram på någon skott på han? Åh jäklar, ska vi vara ute med H1. Snälla då, kan inte skaffa först ett tag? Nej. Smokar du nu? Eller smokar jag? Vi kan alltså stanna. Har de köpt eller? Slåper, jag smokar. Har de scoutkrig i mitt fall? CV. Han är skap. Han är horus. Akta, Kim! Ovanför dig, Kim. Han är skadad som fan. Han är skitskadad, Robin, borta av CV'n. Eller han blir klonkad av Håkan. Av mig. Så det kanske inte är så mycket hoppet. En i mitten. En i mitten, ja. De 12 hoppen står fortfarande bakom lådorna. Nice. Sista mitten. Bara chilla grabbar, ni är två mot en. En går A, en går B. Nice mannen, Jindy power up. Ska vi se här. One on two. Håkon går upp mot A. Jag fräschar ingenting eller någonting. Vi går fram bara. Skjuta han! Ska jag skjuta han tidigare, David? Håkon! Han fick ju plant, vad fan! Kim, vad då kommer B? Jag menar... Vad då kommer B? Kim, han är full. Jag vill ha en flash. Okej. Prata i båda. What? Swag. Jag vet. Kan han droppa en call till mig? Ja, här har du. Jag fick faktiskt två stycken H-scout HS förra rundan. Tror du att jag är cool? Hur ska du kunna vinna när vi kör rankat? Det är lite svårt det där. Coolt att jag kan kniva någon.
Ah, synd att jag inte hade lite mer pengar. Det skulle vara kul om du kunde subba. Ah, aha, ja, då kommer jag. Robin satt som rekord. Nej, det är du som rekordar slopen. Nej, jag höll i hus. Jag sa ju det innan. Du smokar slopen. Men skitsamma! Jag... jag orkar inte tjafs. Seriöst, jävla 12 år lilla flicka. En är en obhörna i sajten. Oh my god, vad tur han har! Avslita hoppet! Han dog. En är Tetris tror jag. Ja, han är Tetris. En Tetris. Bra, sista är... Bra grabbar! Dock världens sämsta runda. Åh, är jag givet eller? De har räckor. Nej, fan Guardian ja! Fan, oh! Alltså, oh my god! Det är så jävla grym! Achtung. Alltså grabbar, jag har inte råd med någonting. Vilken fin särfläkt du har Linus, jag känner igen den. Ja, jag känner inte igen den. Nej, ge det, jag fick ju på lån, oh my god. Men droppa till han då. Varför? Nej, jag hade kunnat droppa. Nej. Emil. Emil kollar aldrig mycket på folkfingar här. Måste lära dig. Jo. Har fått vapen nu. Han var beta om det. Tjena, Step Gaming! Alltså Linus, förstår du hur skönt det är att spela på 144 Hz skärm alltså? Ja, jag förstår. CV, kommer de. De smokar med. CV är de. Det är window alltså. Oh my god, nu är jag lurad. Bra Linus. Jag är horus, det är jag som horus. Ställer mig inne i B-huset. Bra. Guardian. Käften. Bra, vill du vara där? Nej. Nice. Jaha, det var Kim som gjorde den. Vars är sista då? Det är Flora som gör. Precis när jag går. Ja, kul. Att ens fick mig, det är sjukt. Nej, fan fucking Kenneth. Alltså, käft Kim. Kim kunde droppa. Tack. Jag smakar, Robin. Vi kan byta vapen sen om du vill, om du inte vill ha silos. Tyst, fan. Okay. Jag vill ha silos. Okej då. Skönt ibland. Flash på. Kul! Ja, ah, smoken flög ner. Spara lite granater för fan. Står du på server, Linus? UG. En UG som jag minns. En är slopen. Den är skadad. Linus lägger av. Det är fler UG. De backar. Ställer mig hus. Fuck. Ska jag flasha åt dig? Nej, men... Nej. Hon smyger. Ska jag flasha åt dig annars? Hon kan gå fram. Flasha. Deploying flashbang. Så är det. Bro. Han var inte ens flashat. Nej, så är det ändå. En slope. Två slope. En Guardian. Palace stod. Asså, Palace. Ja, en är Tetris. Han hoppar ner från Tetris. Ja. Guardian, JV. Eller? JV. Drake. Fucking sa vi. Vart är AVN då? På stairs, eller? Nej. Nej. Flög väl. Köper ni. Här har du Emil. Nej, jag var ingen. Ja, åh nej, Håkon! Kolla på pengarna, Emil! Ta det. Nej, det gör du som du vill, alltså, om du vill ha en AK eller sån här skit. Gör det som du vill! Shoot everything that moves! Emil, bryr sig, Emil köper vad han vill. Vad händer, Guardian? JV! Helvete, hjälp han!
UG. Folk var bara då. Bomb ligger. Nej, det fick han med. Max. CV, de kommer short nu, Short. Man backar. Oh, du fick han, Nice. Åh, oh, bra jobbar! Hjälp han, Kim! Eller, Emil. Minus 87 B-hus. Han går över till det... Bomb ligger, han kommer B. Alltså minus 87 Linus. Simon. Emil. Går nog CV. Tror han gick av faktiskt. Men bomben låg i CV. Men Emil, kom igen. Fortfarande gick. Bomb has been planted. Fan, jag var rädd. Fan, jag var rädd när David snacka. Så David, du sätter en fucking knapp, för det är mitt hus när du börjar snacka. Ja, snälla. Droppa till Emil. Jag droppar till Emil. Sen droppar jag till Kim. Ja. Jag tänker inte sätta en knapp när jag pratar. Det är ett stadigt nej. Men sänk din mick då. Det gör jätteont faktiskt. Som när du pratar. Oh. Ginger Army! Ja, men allvarligt jag vill. Nu kommer det klart på att ni inte hör mig istället bara. Tacksam tror jag. Vet du, det är något vi inte hör nu. Du ligger va? Men det är inte min längre. Åh, bomb ligger! Vart? Horhus. Tryck på tanken och ser ni vart bomb ligger. Ingen som håller mitt eller? Connector. Jag går mitt nu. En hus. Han bryter. Det är mitt ju. En UG. Bra. Mid. Jag kan inte ta den, jag har 18 AP. Bra grabbar, flawless. Finns en AK någonstans? Jag tog den. Ska du ha AK? Nej, jag har AK. Jaha. Här, vi kan jag vill inte ha AK. Varsågod. Melle 0407. Nästa runda, om någon dör då droppar jag nästa runda om vi vinner. För då vill jag ha en AVP så får någon komma in. Nej, jag vet inte fan. Om någon dör. Jag hörde dör runda vinner. Eller smakar de ut det hela tiden, Kim? Eller? Nej. Det för de kommer alltid se ut typ. Va? Jag kommer nog rätt på runder. Jag har aldrig sett någon CV när jag har gått och hållit mitt jävla in. UG kommer ofta. Men de är ju alltid typ 5. Ja, jag blev one shotad. De kommer av. De har echo. Trash low. Jävlar. Va? Med bomb eller? Ja. Ja. De är överallt. En uppe vid Palace, lite shadow. En sätte. En sätte. En sätte. Tre låda. Han har en sätte till vänster. Bra grabbar. Jag har lite för lite sälls David. Ja, jag sa det bara. Whoop, whoop. Såhär. Lite roligt. Jag vill ha råd. Bionet. Nå men AK, nå AK. Tappa AK. Jag vill inte ha AK. Det är bra. Jag kommer säkert B här. Kolla nu. Nu spraydownar de jävlarna. Jag ska köpa en molotov. Kör, kasta flash. Ja, jag kastar H, flash. Smoka inte bara. Ja då. Alltså Emil, varför gör de om HE så här tidigt för? De kommer inte hit så fort. Nu är de jo. Jag vet inte, de går inte där hela tiden. Jag tycker att det kan spara en flash på A. Måls på A också. Ingen B-hus. Jag ställer mig här uppe. Ingen mitten heller. De kommer A nu. Ja. Visst det. De är A. De är ute på A. Där går in Palace i alla fall. Och sen är det mitt E-press. Vänder på sajten, så heter det.
så den smockar av så jävla bra, men den blir under, så jävla ägna ändå. Men han dog. LC1 i alla fall. Alltså alla är skadade! En är hus. En är på svar. Bra. Ja, hus nu. Den andra är så. Håll hus, håll här. Akta Tetris, Tetris. Ja, ah, varför lite hoppad, ja. Han är där. Palats. Han gick ner, ner. Nej, det var han som lever. Kör, kör, kör! Ja. Jag sa att han var nere. Ja, jag trodde jag sitter ner, man tog på andra sidan. Lådan. Ska jag gå av med AWP eller sån skit? Varför då? Nej, vill jag ju droppa. Vill jag ju droppa en varsin. Ja, måste ju fan. Let's move out. Vad? Okej. Vad köpte ni? Ja, jävla jag droppa. Du hade ju grabbt då, men... Kolt. Nej, skitsamma. Men då får inte jag någon kevlar. Tror du inte? En hus. Nej. Ja, det var fucking decoy. Jag kan väl inte smockade fake. Av mig mid. Smockade av mig window. Det var den fan. Okej. Okay. Jag håller CV'n skitdåligt nu. En är mitt. Man kommer CV'n tror jag. Alltså jag ser ju ingenting. Minus 48 hus. Det kommer en hus här. B grabbar, B, B, fyll ut B. Bra. Två, det är alla hus. Vad jag ser i alla fall. De plantar nu. Skjut där. Bra, David. Bra. En hus. Här har vi bil. Forest, forest. Tyst. Vänster. Forest. Ja, jag vet. Det är vänster. Så jag har lekt med han lite först. Bara. Kom igen grabbar. Lite hört. Echo, echo, echo. Vad spelar det för roll? Var tyst ändå. Men du har kan inte koncentrera mig. Okej, nästa gång Emil är själv ska vi vara tyst. Helt tyst. Även fast vi vet vart han är. Ja, det är lugnt. Ja, det är vi bara ser vart han är så blir han senare. Nej, jag ska inte jag se. Jag sa vänster. Slopp. Hur är det, kör Robin? Robin är öge. Mm, gör det. Jag är bakom dem. Ni kan ju säga vart de är, men ni behöver inte spawna. Tyst, Emil! Men han är forest. Tyst, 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 tyst. Okej, jag hoppar fram och dör nu, hejdå. Ingen ute i mitten. Ja, men du har dock käften i mig. Wow. Ja, vadå? Jag kan inte koncentrera mig. En kommer Windows. Hej kört grabbar, hej hej hej. Vilka pej? Nu går mot Tespa. Nej, tyst Emil. Nörst. Fjantiga ner. Jag skojar. Pengar, pengar, pengar. Det är typ såhär. Alltså jag tycker spara ta AP. Fan, du ska köpa så snabbt då. Du kan köpa ta AP till mig. Kör inte nu. Nej, för jag har AP. Köp. Har det därför om jag kan jo, det är det. Du har det 7k. Jag vet. Men hora, slow, AP. Alltså, oh my god, slow. En och nio AP. Vad händer? Vad gör vi? 66. Alltså hur fan smockar man av sådär bra?
går ut mitt på sajten, döda en, sen har de flit fram. Lägga upp en. Det är det de inte gör, de slänger innan. Ja, men det är ju bara att kasta över här. Vad gör vi, Linus? Döda. Då får ni skynda er. Allas. En hus. Färs. KK. Akta mitt nu då. Oj, vilket fin stapptrack. Mm, tjej. Bra mjölk. 73 kills. Du har bara kunnat få 73 kills. Mm. Fan, du har haft den länge. Ja. Jag kör Digel Echo. Gör det. Checka när jag hoppar. Så jag går A då, så kan någon annan gå B då. De verkar gå A hela tiden. Kom och pilla mer över på B. Någon. Eller ingen. Ja, jag kommer. Under 10 viewers, Linus. Mm. Ja, de kommer nog nu. Ja, de kommer A nu. De kommer A nu. Kommer tillbaks. Är bomben? Var det bomben? Där är den T-spawn. Nej, de smakar bara av. Va? Mm. De fejkar. Ah. Vänta, fira min. Kommer nog komma B alltså. Eller så går de upp connector. Nej. Okay. Död. Eller? Det ligger vapen. Här. Ja. Ser du, de är i connector. Jag tror du köpte det aldrig. Det är vapen här. Fan, morsan är på väg hit ju. En var ju för fan Tetris. Okej. Okay. Jag är där. Ofta kastar han HE där. Tent. Och de är A alltså. Det var en mid. Spara tycker jag. Eller är de inte vant än? Lek med dem. En är vänster tror jag. Ja, jag kommer ihåg ja. Bobba. Jag kan gå mitt på nästa. Med råd. Jag visste råd, jag kör YOLO. Jag går mitt med AP nu. Men jag är ju mitt med AP. Men vad fan, jag sa det innan jag. Jag kör där alltså. Hör ni Digel. Då går jag A. Digel ligger. Någon går B. Jag går B eller va? Hej David, yay! Bra Kim. Bra Kim. Slaktad till 100%. Så är du mitt fortfarande eller? Yes. Pikar du? Nej, connector! Eller vad? Nej. Men vad fan? Ja. Var kom han ens ifrån? Var jag själv A? Sista på A. Va? Ja, Emil, du gick ju någonstans. Ja, jungle. Ja, jag sprang ner så för att typ alla började dö. Det blir lite snabbt. George is a small vampire. GG! George! Nej, nu tar det jävligt lugnt. Rusha B. Eller rusha mitten, fan. Mitten, sen CV. Jag smoke.
Hej, hur fan lyckas ni flicka med mitten ser vi Robin. Let's go. Va? Nu vet du det. Nu glömmer du säga GV. Min flicka köpte en jacka och så har jag fortfarande en larm på att komma på nu. När han har hon såg den från ditt stöd. Hur gör man då då? Jag vet tillbaka med så får du rabatt. What? Information grabs. Annars ser alla pratade ju. Jag har med connection nu, jag är fast. Vad kort då. Men dör din knarkunge! Så lite HP eller? Så vi får inte ner någon. Connector. Oh, för fan vilken failrunda. Må gå av A eller? Varför gick vi mitt då? Vänta, vad då va? Vad sa du Robin? Och varför gick vi mitt då då? Eller slävet, släve? Ska annars gå då? A, alltid. Alltid A, det är större eller vinner man alltid på det. Det gjorde jag med. Det får ju bra dem här. Skitdåligt. Men kan de dö eller? Plantar. En connector. Yes. Ja, kuk. Ja, han går upp trappan nu, han har shotgun. En håll fan, typ i mitten. David fick han, David fick han. Håll kvar i mitten. Sista CT, CT! Ett hårfödan. Det är en manstalking, vad jag tror först. Min lilla GG. Gillar att få mig en tycker du som rör GG. That's what you get. Vad du fick? Shotguns. Jag borde köpa lite vapen nu då. Vad är de andra? Jag plockar en i mitten, ja. Jag går ner och kikar, eller säger jag. Jag håller koll på B. Se om jag får entry flag. Jag ser fan ingenting. Vad är det? T-spawn. Eller T-spawn. Två T-spawn. Två T-spawn kommer. Gå in B-hus. Alltså hur fan kan jag missa det där? Ja, en kommer upp mid. En kommer bakom mig, grabbar. Där. En till. En till. Nej, han dog i mitten då. Då såg den där. Super cover pro. Fan, vad hade han på? Jag hade han också, kolla. What the fuck kom han ifrån? Han har kommit, han har satt här va, eller? Nej, han sprang här in och smoke ju då. The trying to ninja defusing. Det är bra grabbar. Det är någon som vill droppa. Jag fuckar upp deras ekonomi alltså. Det är Emil, så här gör man. Vart är det? Här är det som man ser att spawn. Ja man. Kastar man sådär bara. Typ där. Kan man smoka mid därifrån då? Det har skit många för mig förut. Det går. Window alltså, ja det går men kan du vinna? Nej, inte måste. Har du kommit bakom? Behöver hjälp. Kommer fler? Kommer. Nej. Hej, de är här ju! Emil! Vad fan? Sorry. Gå åt fel håll. Säger man. What the fuck? Fan, jag gick förbi han tydligen. Ja. Bra grabbar. Vad i helvete, förlåt. Nej, men det gör ingenting. Sen har fullt upp här. Du har smingat. Sen hör man det från höger bara. Du har smingat åt fel håll. Ja, what the fuck? Jag har en jagar, grabbar.
Tjenare vattenmikro! Fan Kim, det ser fint. This thing. Skadan. Smoker connection. Massor med smokes på B, så skjuter det. Typ 3. Nej, kör in på B för fan. Så fan vad tråkig han är, han så tur. Alltså hoppa inte upp ens vid där, han står pikar. Gå inte se. Ja, nu är han död, så nu är det lugnt. Där är en där, Robin. Oh, det var en till. Nera för trappa. Henne i djungeln. Bra, kör. Ja, han dog. Nera för trappa. Han är Tetris. Nere Tetris, bra. En mot två nu. Ja, fett med lag. Kolla CT. Kim laggar, eller? Eller? Ja. Ja, jag har sagt det så gånger, men det kanske inte hört mig. Jo. Spela safe nu. Trappan. Kim laggar, så spela safe David. Bra David. Good job, everyone. De är ekko nu va? De har IK. Ska vi köra A? Ja, jag kan pika hus, ja. Jag smakar väl set. Hur smakar man nu då? Jag kan visa. Akta er, vad fan. Vad gjorde du precis? Typ sådär, nej. Jag ska bara ställa sig här och kasta lite sådär. Det här, så. Nice. Så. Jag kommer där. Ja, jag dog där. Han kommer bakom. Nej, han kommer hus. Med AWP, AWP har han. Han har AWP, David. Ja, jasså, vilken jävla hora. Han har en uppe hus. Du kan haxa där, David. Jag vet, men jag sätter rätt. Det är bara en hus. Ja, nu är han död. Töppar på en hus. Han... Och då är han i hus? Ja. Jajamän. Okej. Okay. Fan. Går bra för dig då. Han är hus. Nej. Wow. Jag träffar en hit. Han försöker spara. Han sparar. Han går till. Ja, skit igen. Ja, du Robin kan försöka. Nej. Vad sa du, va? Spring, Kim! Spring! Spara bara då. Robin. Jag hinner. Nej, men du kan slå armor. Fett onödigt. Nej. Är det? Nej. Ja, men det är 100 ska du ha. Kan han droppa? Hjälmen kanske blåser av, Kim. Får du köpa en ny? Ja. Bra, dropp. Robin, kan du droppa? Droppa. Jag har droppat. Ja. Jag har droppat. Ja, skit. Ja. Men! Kim! Lägg av. Alltså två gånger har du gjort det nu. Alltså varför ska du ens göra så där då? Han har ju fått en kniv. Ja, vet min. Fått han har köpt. Ja, det gjorde du med din första. Men du har inte fått den. Man har ju fått den av att han har köpt den. Ja, man har köpt. Man får den inte. Inte gratis. Wow. Jo, om jag köper den till ny TV själv då får jag den. Ja, men har ni inte öppna i en låda ofta? Nej. Det sa min. Men det är fortfarande sån sak. Ja. Jag har fått en gratis. Vad säger du till gratis? Låda heller. Vad säger du till gratis? Köpte nicken. Han har inte köpt en gratis. Grabbar. Jag vill gå in då. Okay. Ja, men nice. Nice cover, guys. Nice cover. Bra. Då håller vi i forest. Det är hus. Grenade.
Nej, där inne. Jag vill ha en Desert Strike. Jag kikar sajt och sen. Det blir en kickad. Va? Hoppas jag. Det blir kickad om jag tror jag. Någon som behöver droppa eller? Har du sett på Kim? Va? Ja, Linus ska äta en slup på tre. Ska jag ett hjärta? Ja. Ja, vadå? Vad, skriva hjärta betyder ingenting eller? Jo, Linus jag håller med. Det betyder att han är i... Jag är kär igen. Men ska jag ska hålla med avstånd nu när jag springer med alla. Alla ska få... Nej, jag håller med mig ska du göra! Ja, jättevit min. Jag springer mot UG. Fax väg. Hoppas han slår mycket damage. Nej. Nej! Wow. Ja, hus ja. Han har CT. En CT. Korta. En CPL, korta. Han är kvar korta grabbar, han försvinner inte. En setspawn. Han pikar. Wow. Han var inte bra. Fortfarande setspawn och pikar. Clash on. Nice. Korta, bird. Åh, det är svant. Ja då! Vi vann. Eller inte över ändå, men snart över. Så, det vann vi. GGVP. Bara på posten för jag kommer där. Det är så hardcore-mappet, alla är bra på. Jäklar.